54 för Bodén som går upp till tredje plats. Det är svensk trippel och Borglund kastar långt. Han kastar långt, han sätter svensk rekord. Jajamensan. Vilket kast han får till. Vilken fullträff för Peter Borglund. Wendlund har alltså svenska rekordet på 82,64. Det ryker all världens väg här, det kan jag garantera, för det här kastet är säkert upp mot 85 meter. Vi tar fram världsårsbästa listan faktiskt för att se var vi ska placera in Peter Borglund på den efter detta magnifika spjutkast. Vad lyder nya svenska rekordet på? 84 och 76! Och med det går faktiskt Peter Borglund in på fjärde plats i årets världsbästa lista. Hipp hipp hurra för Peter Borglund. I'll be back.